Fattar något. Man bara, what? Body wash. Wow-nytta, men den gör faktiskt skillnad även när du inte använder den. Hej mina darlings och väl... Shit. Välkomna tillbaka till ännu en liten video. Jag ber om ursäkt att det ekar lite här inne. Jag vet inte varför du bara gör det nu. Det har du inte gjort innan av någon anledning. Men skit i det mina darlings. Idag ska vi göra en liten emptis-video. Yes, mate. Jag kommer inte köra någon hudvård i denna emptis-video. För det kommer komma en recension av alla de här. Och då kommer ni se vilka som är tomma och inte liksom. Men jag kommer köra lite hår- och kroppsvård. Alltså typ shampoo, balsam, leave-in conditioners, lite body wash som man måste ha över hela sig när man duschar för att bli ren och trevlig. Så ja, det är det vi ska göra idag. Skittradig video, men det är bra att ha en sån här liten enkel video ibland när man är en liten youtuber som jag är. Men när man är trött och har ont i huvudet och allt och ingenting liksom. Så att ja, vi kör helt enkelt igång. Och innan vi gör det så tänker jag bara göra er väldigt medvetna om att nedanför här så finns det en gilla, en prenumerera och en notifikationsknapp där man kan trycka igång alla notifikationer och även prenumerera och gilla videon. Så gör gärna det ifall ni inte har gjort det än så länge. Det skulle vara väldigt trevligt för mig ifall ni skulle vilja göra det för lilla mig. Men ja, let's just get into it, shall we? Jag har min lilla korg här som är full med skit för att jag sparar allt sånt här. Ju för att jag ska kunna göra de här sortens videos. Och ni behöver inte vara oroliga, allt det här kommer återvinnas såklart. Plaståtervinningen, jättebra, det är bara att återvinna allt ni äger. Kan det inte återvinnas så använder man det till något annat hemma faktiskt. Det kan jag rekommendera till er mina darlings. För att det är det ju så här att återvinningssystemet här i Sverige funkar så här. Eller överallt i princip att om du slänger skitmycket plast i plaståtervinningen, då åker till återvinningsgården, det pressas ihop eller så här liksom. Det är en stor container. Men någon måste vilja köpa den här plaståtervinningen då för att det ska faktiskt återvinnas. Och är det ingen som köper plasten som har slängts i den här containern, så bara pressas det ihop och slängs ändå i en stor landfill somewhere liksom. Eller bara bränns till biogas eller bara bränns upp rent allmänt liksom. Så att, men återvinn så mycket ni bara kan för att det säljs ju mer än vad som inte säljs förhoppningsvis. Men vi kan åtminstone inbilda oss att vi gör någonting bra för miljön. I vilket fall som helst, vi ska ta och börja med lite hårvård. Jag använder förhållandevis lite produkter. Jag har hur mycket produkter som helst, men alltså jag har ju dem måste typ så här ett helt år innan det är dags att göra någonting med dem. Alltså typ reviewa dem och sånt. Men jag tänker börja med den här Schwarzkopf Gliss. Balsam spray, supreme length, keratin serum plus micro repair lipids. Skitbra leave-in balsam, kostar typ 30-40 kronor på ICA Maxi. Det kan bli billigare på normal ifall det finns där liksom. Men det här är verkligen ett skitbra leave-in balsam. Håret blir medgörligt, det blir blankt, det blir fint. Och faktiskt så är det här en av få såna här som inte bara verkar medan det är i håret. Och sen när du sköljer ur det så försvinner det. Så den här gör faktiskt nytta. Den gör kanske inte wow-nytta, men den gör faktiskt skillnad även när du inte använder den. Såklart, om du inte använder den på 3 månader så kommer ju håret inte hålla sig. För då är det ingenting som smooda håret liksom. Men du kan lätt gå typ 2-3 veckor utan att använda denna, utan att håret blir sådär konstigt liksom. Men man ska ju helst använda det varje dag. Den här varar mig i cirka 4 månader innan den här var slut. Cirka. Och då har jag inte så långt hår och jag sprayar ändå ganska mycket liksom. Dock inte varje dag, varannan dag. Så kanske 2 månader ifall du använder den varje dag. 1 månad ifall du har mycket, mycket, mycket hår. Nästa sak är ett silverschampo. Det använde jag slut när jag blonderade mig. Det här är från ett märke som heter XHC. Expel. Spel. Haircare. Shimmer of Silver. Och det här är en conditioner. Som conditioner funkar den bra. Det är en bra, fin, luktar gott liksom. Billig. Köp på normal. Jag tror den kostar 20 eller 30 kronor. Den var inte alls dyr faktiskt. Den luktar helt ljuvligt. Den luktar sådär fruktigt och fräscht liksom. Men om jag ska vara helt ärlig så vet jag inte om den var så liksom så här. Den gjorde ju ingen större nytta för silver. Alltså för att göra det mindre gult liksom. Men det är ett bra balsam liksom. Det var bra för håret och det gjorde ju liksom lite nytta. Men inte så det blev sådär isigt blont direkt liksom. Men över tid så hjälpte det till liksom att göra håret lite mindre gult och äckligt liksom. Nästa grej är ett shampoo. Det här är Silver Reflex Shampoo. Och det här är såklart också silver shampoo. Kostar 40 kronor på ICA Maxi. Finns nog på Citygross också skulle jag tro. Och Hemköp Coop. Beroende på var ni bor liksom. Jättebra silver shampoo. Det gör dock håret lite strävt, lite konstigt. Men det är verkligen, verkligen
verkligen en intensiv behandling liksom. Det bara funkar jättebra för att göra håret mindre gult liksom. Det här är riktigt, riktigt bra. Deras balsam är också riktigt, riktigt bra. Men jag måste ju pröva nya saker liksom hela tiden. Nästa sak är ett shampoo också. Detta är Schwarzkopf Gliss Hair Repair Shampoo Sensational Strength Keratin Serum plus Powerful Protein Infusion. Luktar helt okej. Många av de här shampoosarna luktar ju typ likadant från Gliss liksom, Schwarzkopf. Men det är faktiskt ett väldigt, väldigt bra shampoo. Det gör att håret känns väldigt fint. Alltså det blir så här fin struktur på det. Inte att det ser fint ut, utan att det blir så här fin, tunn, lite konstigt så där liksom. Men har du väldigt skadat hår och det är väldigt poröst, så skulle jag tro att det här är bra för ditt hår, för det ska ju vara för livlöst överbelastat hår, så det funkar jättebra på mitt hår när jag var blonderad. Men nu när blonderingen liksom, när jag har använt oljor och sånt skit och färgat över det med den här grisrosa färgen, så funkar inte det här längre, för då blir håret bara sådär konstigt och det står på alla håll liksom. Men när det är så här överbelastat liksom, så lugnar det faktiskt håret, så totally recommended. Yes indeed. Nu går vi över till kroppsvård, alltså body washes. Yes indeed. Och den första jag tänker prata om är Axe Excite. För jag är ju man, så jag måste ju använda Axe, precis som alla 15-åringar gjorde för typ alltid. Och detta är då Excite, och det är deras Intense Attraction Crisp Coconut and Black Pepper Scent. Och det här är liksom en sån som är extra i doften liksom, för att de vanliga Axe liksom, de luktar ju liksom, de luktar mycket, men den här luktar extremt mycket och den luktar inte alls likadant som Exciten som inte är intens. Så att, men det är Axe, den är bra, man blir ren, den kliar över hela kroppen, så är du känslig för typ parfymer och färgämnen och allt det här, så är den inte bra för dig. Men är du en sån som skiter i vilket, det gör ingenting att det kliar lite, för det luktar ju ändå skitgott, så totally for you then. Nu går vi över till lite billigare, och det här är Cien 2-in-1 Shower Gel and Shampoo i Classic Scent. Den luktar som raklödder, den finns på Lidl, den kostar typ 15 spänn. Den varar faktiskt väldigt länge. Den här varar typ i 2 veckor, den här varar i 2 månader. Det är jättemärkligt, men ändå. Man behöver inte mycket av den. Den löddrar mycket, man blir ren, man känner sig fräsch. Och sen är det också bra om man typ inte har så mycket hår, eller om man skiter i att använda shampoo liksom. Vad fan är det? Så är det ju nice att det är såhär 2-in-1. Men jag har bara använt den här till kroppen såklart, för jag har ju hår som jag bryr mig om. Och jag vill ju inte så här förstöra håret. Men har du typ så här 3 cm stubb, så tror jag det är rätt så skitsamma vad du använder på håret liksom. Men det kan jag rekommendera ifall du har dålig ekonomi. Jag använder nästan bara Cien's produkter just för tillfället, för min ekonomi är inte bra. Nu ska vi gå över till lite Dove. Ja, Dove, Dove, Dove. Och jag har 3 stycken Dovisar här. Dovisar, man bara... Nej, vi tänker gå in med den här först. Man bara, nej, jag tänker inte duscha i mitt sovrum. Jag tänker prata om den här först. Dove Go Fresh, och det är med pomegranad och lemon verbena scent body wash. Softer, smoother skin after one shower. Och det är ju överdrivet, för att man blir inte mjukare av den här efter en dusch. Kanske efter en flaska, men inte efter en dusch. Sen tror jag också att man blir lite så här len av den, för att den innehåller någon sån här filmbildande medel, och det är inte så jättenice. Men det är ju också till för att hålla kvar de fuktgivande ämnena på huden liksom, även om du sköljer av dig och sånt ju. Den kliar på mig, tyvärr. Annars luktar den väldigt, väldigt gott, men den kliar efter man har använt den 3, 4, 5, 6 gånger liksom. För den innehåller massa konstiga grejer som jag inte ens vet vad det är, och jag brukar ha rätt så bra koll på det här. Men sen kan det också bero på att den kliar för att jag är allergisk mot pomegranates, så att det kan ju vara det som gör att det kliar också. Sen har vi de här Dove 0% sulfate SLS parabens och fatalates. Fatalates? Man bara, what? Softer, smoother skin after one wash på de här också såklart. En fjärdedels moisturizing cream. Och de här är bättre, de här som innehåller 0% det jag läste upp för er. För att de här kliar inte alls på kroppen, man blir väldigt ren. De luktar väldigt gott, man luktar gott efter man har duschat. Man luktar gott under tiden man duschar. Och ja, de är helt enkelt bra. Skulle jag betala fullpris för dem? Absolut inte. Men när de är på extra pris, då jävlar köper man dem. Men de varar inte särskilt länge, jag tror de här varar i en vecka vardera. För att
du tar mer av dem för att det är en fjärdedels fuktkräm i dem, så det löddrar inte lika mycket och du känner det inte lika fräscht, så därför bara krämar du på som satan när du duschar liksom. Men de luktar gott, så jag har ju använt den här Cucumber and Green Tea scent. Den luktar gurka, den luktar kanske lite för mycket gurka och te, den är inte så jättenice liksom om man använder den för mycket. Däremot så luktar den här Dove Coconut and Jasmine Petals väldigt, väldigt gott. Alltså jasminblad. Och jag brukar inte tycka om kokosnötter, men den här kokosnötsdoften var inte sådär överväldigande som det brukar vara. Så det var faktiskt väldigt trevligt. Det är den här jasmindoften som tar överhand. Och det kan man ju faktiskt stå ut med, för att jasmin luktar väldigt, väldigt gott. Och ja, det var mina empties från de senaste månaderna jag har bott här. För jag sparar ju inte det jag gjorde slut på i förra lägenheten såklart. Det är ju bara dumt. Men det är de här som jag har gjort slut på de senaste 8 månaderna jag har bott här. Och ja, jag kanske har ljugit lite om hur länge det varar då ju, för att det har ju varit längre. Men man använder ju liksom det olika liksom. Jag använder ju inte samma grej flera gånger liksom, för ibland kanske man, den här använder jag 2 gånger, och sen använder jag den här 2 gånger, och sen så bara nej, men nu vill jag nog köra den här i en hel vecka liksom. Och sen så bara nej, men fy fan, nu luktar den nasty, nu kör vi den i en hel vecka liksom. Och sen så bara åh nej, nu börjar alla de som luktar gott ta slut, så därför går vi in med den som luktar raklödder tills den börjar ta slut. Och sen så bara åh nej, så har man en slatt kvar i varje flaska, och sen så bara blandar man hej vilt de sista veckorna man har dem kvar liksom. Jag kan ha underestimated and overestimated liksom hur länge produkterna varar när det kommer till kroppsvården. Men schamporna, jag har ju såklart använt fler shampoos än de här liksom på 8 månader, det säger sig ju självt liksom. Men jag har tyvärr inte sparat alla flaskorna, tyvärr. Jag har ju använt typ den här hela tiden jag har bott här liksom. Så ja, nu använder jag något från L'Oreal Expert, en stor jävla rosa flaska som jag fick av min ena tjejkompis som jag var nere på Mary Kay-mötet med. Och den är typ så här 1,5 liter, så den kommer ju typ vara hela året. Ja, det blev lite rörigt där kände jag, men det gör nog ingenting. Tack så mycket för att ni kollade på den här skitkorta, skitlökiga videon. Men jag hoppas att ni tyckte om den. Och jag hoppas också att ni tyckte om den här lilla mini-recensionen. Den var inte så sammanhängande, jag var kanske inte så sammanhängande i mig själv. Men jag lovar, när det kommer till skincare och sånt sen, de recensionerna, så kommer det vara mycket, mycket mer sammanhängande. För det är liksom skincare och egentligen hårvård som typ den här jag bryr mig om. Men liksom till kroppen och sådana, bara fan skitsamma. Det är bara tvål liksom. Ibland duschar jag bara med en hårtvål liksom. Jag menar, det funkar exakt lika bra. Men i vilket fall som helst, tack så mycket för just du har kollat. Och jag hoppas att du vill prenumerera på mig och trycka på gilla-knappen och den lilla klockan med alla notifikationerna påslagna, så du inte missar när jag laddar upp nästa gång. Jag laddar upp på tisdagar och torsdagar. Ibland typ onsdag natt eller onsdag morgon eller fredag morgon, fredag natt liksom så här. Men det kommer där runt tisdag, onsdag och torsdag, fredag liksom där på kvällen, sent som sören. Men ändå, jag hoppas ni vill titta ändå. Ännu en gång, tack så mycket för just du har kollat. Och jag hoppas att du har det jävligt bra. Man bara nej. Så brukar jag inte säga. Glöm inte bort att man får vara som man är när man inte blir som man skulle. Och så ses vi igen i nästa video. Mm,